Det har ungefär gått en timme sedan matchen mellan Inter Baku och IFK Mariehamn slutade med resultatet 1-1. Vad kan du säga om det här resultatet? Rent resultatmässigt så är det ju naturligtvis bra. Vi har satt oss i ett bra läge. Kanske ännu mer nöjda att vi på sätt och vis genomför matchen. Att vi släpper till ganska lite målchanser och gör ett mål, så det är bra. Vad säger du om matchen överlag? Nytt motstånd, ny arena. Lite annorlunda kanske att vara hemma i Finland. Ja, verkligen. För första gången tycker jag är en så här stor match som jag verkligen kan riktigt, riktigt njuta. Jag hade verkligen roligt idag. Många gånger så är det lätt hänt att man springer in och är liksom lite rädd och sådär. Men jag kände själv åtminstone att det var... Ja, sprang ut med gåshud flera gånger och tyckte bara att riktigt, riktigt häftigt. Det var någonting man drömmer om liksom, och kul att få den erfarenheten. Om drygt en vecka då så spelar vi på hemmaarena, Wiklof Holding Arena, och vi har inte Baku mot oss igen. Vad säger du om den matchen? Vi är lite vinklippta här nu igen. Fick väl två nya skador, så förhoppas vi att vi får ihop en elva. Men det är nog bara som så att det kommer att bli tufft och det kommer att bli en helt annan match. Matchbild, och framförallt så märker man i de här matcherna hur viktigt det är. Man får inte så många målchanser och man får inte släppa till så många heller, utan det gäller verkligen att vara riktigt, riktigt taggad och göra jobbet tillsammans och göra det som ett lag och på det sättet då få med sig ett bra resultat. Innan den matchen så har vi hemmamatch i veckanstiga mot Jarro på söndag. Hur laddar man om inför en sån match? En lång hemresa härifrån och kommer snabbt på. Så är det. Jag menar, nu försvinner en natt sömn här när vi ska resa. Hela natten. Så jag vet inte ännu, om jag ska vara riktigt ärlig. Det är onödigt att sitta här och säga att det inte kommer att påverka. För det kommer att påverka. Och jag har ingen aning. Det påverkar mot Myppa borta också. Man märkte på laget att det var många... Ja, inklusive mig själv tycker jag att tankarna är lite i väg. För jag menar, vi har så liten trupp så det gäller att rikta sin energi och sin kraft på rätt match. Tyvärr så är det så. Jag menar, det är onödigt att sitta och negligera det. Att jag tror att de flesta andra säger precis tvärtom mot mig. Men att liksom, ja, men det är en match i taget. Men herregud, vi spelar ju var tredje dag. Det går att spela tre matcher på 7 dagar. Men sen när det börjar liksom gå vecka efter vecka och att man spelar sex matcher på 14 dagar. Då liksom går det över en. Så jag menar, man ser ju på våra prestationer, och jag menar verkligen, inklusive mig själv, att det är ju verkligen upp och ner liksom. Man gör toppen prestationer idag. Jag är jättenöjd med matchen. Jag tycker att den är helt, helt lysande, och samma sak för många andra. Men det går liksom upp och ner. Tyvärr, så är det. Har ni pratat mycket i laget om det här med att äta matcher, och det är nytt med Europa League, och kanske tankarna går lite till de här matcherna mera än... Ja. Så är det. Vi har pratat väldigt mycket om det, men det är just det som är problemet, att det går liksom inte att prata sig ur det, utan man måste få känna på det och liksom uppleva det för att liksom förstå det. Vi sitter alltid och säger att liksom, okej, det är den här matchen och så vidare, men tyvärr det är jättesvårt att bara prata om det på det sättet och lära sig. Ser du själv någonting vad klubben eller hjälp utifrån skulle kunna göra för... Nej, alltså jag tycker att vi har ett bra lag och sådär, men problemet är det att förra året hade vi knappt en skada på backlinjen och vi släppte in väldigt få mål. Jag menar, det är liksom bara att erkänna att vi det här året har haft liksom i den lagdelen, så har vi haft kanske flest skador och flest problem. Jag menar, det är klart att jag kan sitta här och säga att man köper in 3-4 nya spelare, men det är inte så enkelt, utan för det första är det en ekonomisk fråga, och vi visste det här förrän vi gick in i det, men att det skulle bli så här tufft. Men å andra sidan så är det ju väldigt roligt när man också får göra det här, men jag skulle ju aldrig vilja vara ogjort så att säga. Men jag har liksom inget annat recept på det än att jag ska få fler spelare, men verkligheten är som den är. Och då gäller det liksom att man får hela tiden krema ur det sista så att säga, men till de här Europamatcherna så är det lite extra lätt. Hoppas ni får en trevlig hemresa, och så försöker vi se ta nya tag till söndagen. Jajamän, det blir bra. Tack.